Andra personer ser mig som en glad person, sprallig, skojar mycket, en optimistisk människa, men alltså inte på ett överdrivet sätt utan en naturligt optimistisk människa. Och jag har idag tänkt mycket på hur jag kunde ha gjort det jag mådde dåligt för att inte hamna där jag hamnade, för att inte försöka ta mitt liv. Och det enda jag kan komma på är att det jag skulle gjort var givetvis att berätta för andra hur jag kände mig. Och att ha kompisar, det är någonting som jag också värdesätter så otroligt mycket. Det gör att jag känner mig så trygg. Jag känner att vad som än händer, hur jobbigt man än har det, eller om det skulle vara, om man skulle ha en dålig dag, så finns det alltid någon man kan vända sig till. Man är aldrig själv. Det finns alltid ett skyddsnät. Så man vet att det kommer alltid bli bra. Jag fick min första depression i högstadiet. Och den yttrade sig på det sättet att jag var väldigt, väldigt ledsen. Jag var ledsen, och det hade nog att göra mycket med att man började bli äldre, man började högstadiet. Det var många förändringar som pågick. Man skulle vara på ett visst sätt. Man skulle oftast vara lite cool. Man skulle växa upp, kan man säga. Och det blev väl, jag klarade väl inte riktigt av det. Så att det yttrade sig att jag fick en liten depression. Min andra depression fick jag i gymnasiet, och den var värre än den i högstadiet. Den i högstadiet var inte så allvarlig. Jag var ändå i skolan och så där. Det var mest att jag liksom var ledsen mellanåt. Men i gymnasiet däremot så det var värre, för jag började vara hemma väldigt mycket från skolan. Jag drog mig från att gå dit. Det var jobbigt att träffa kompisar. Det blev en lite social fobi. Jag tyckte det var väldigt jobbigt att komma in i en grupp människor när de redan var samlade. När depressionstillstånd debuterar tidigt i livet, det vill säga runt pubertet eller strax därefteråt, och framförallt om de är återkommande, ska man alltid misstänka att bipolär sjukdom kan förekomma. Mina problem fortsatte, så jag var tvungen att söka hjälp. Så jag fick samtalsterapi, fick gå till en psykolog och fick antidepressiv medicin. Isabelle tog sig igenom gymnasiet och fick sina slutbetyg. Efter en tid reste hon till Thailand för en längre period. Under Thailandsresan fick Isabelle ett maniskt skov. Hon fick hjälp på ett sjukhus och reste hem. Hemma i Sverige bestämde sig Isabelle för att satsa på en högskoleutbildning. Inom sig hade hon nu en rädsla för att hon skulle vara psykiskt sjuk med tanke på vad som hände i Thailand. Men hon behöll dessa tankar för sig själv. Så småningom så bestämde jag mig för att hoppa på en utbildning i Skövde. Så jag flyttade dit. Och jag mådde fortfarande bra under den här tiden. Förutom det att det fortfarande fanns den här rädslan inom mig att ha en psykisk diagnos. Och att någon runt omkring mig skulle se det. Att jag skulle bli avslöjad. Och jag började även känna att när utbildningen kanske inte var det rätta för mig. Så efter en termin så bestämde jag mig för att hoppa av. Och då kom min depression tillbaka. I den sinnesstämningen Isabelle nu befann sig började tankar på självmord växa sig allt starkare. Rädslan för att vara psykiskt sjuk och inte ha något att blicka fram emot i tiden gjorde att Isabelle blev helt upptagen med att planera hur hon skulle genomföra självmordet. Självmordsförsöket misslyckades och Isabelle vaknade upp utomhus en kall vintermorgon med allvarliga köldskador. Jag var så frusen så allt jag hade i huvudet så småningom var att jag var tvungen att söka hjälp, att bli varm igen. Det blev outhärdligt. Självmordstankar, självmordsförsök och även fullbordade självmord är vanligare vid bipolär sjukdom än vid andra typer av depressionssjukdomar.
Det är framförallt under depressionsfasen som tankarna kan bli så negativt laddade att de kan leda till en självdestruktiv handling. Jag blev nu utredd och fick diagnosen bipolär. Och den här lättnaden som jag fick när jag fick höra den här diagnosen, när jag fick veta varför jag hade gått igenom det jag hade gått igenom, den är helt obeskrivlig. Att veta att det var en mani som hade utlöst de här konstiga tankarna som jag hade, det var helt underbart. Det var som att en 100 kilo tung börda nu hade försvunnit från mina axlar. Jag fick tillbaka lusten att leva igen. För Andreas tog det lång tid innan han fick rätt diagnos och rätt behandling. Hans besvär började redan i tonåren. I 14 års ålder så drabbades jag av tvångssyndrom som handlade om att jag blev lite rädd för smuts och baciller och sånt och tvättade mig väldigt mycket. Och sen i 15-årsåldern så utvecklade jag också social fobi. Det blev väldigt svårt för mig att hålla redovisningar i klassen. Jag hade väldigt mycket ångest då när jag skulle ställa mig framför och redovisa ett grupparbete till exempel. Då gick jag några år i psykiatrin och fick då psykoterapi under ett par års tid och jag fick också ångestdämpande, lugnande medicin. Andreas ångest och sociala fobi fortsatte och han fick antidepressiv medicin. Efter knappt 2 veckor drabbades Andreas av hypomani. I det här hypomana tillståndet så hände det också ganska mycket då som inte var så bra för mig. Jag var väldigt rastlös, uppvarvad, fick svårt att sova. Ofta så sov jag kanske bara 3-4 timmar varje natt, om alls. Vid bipolär sjukdom har antidepressiva läkemedel ofta sämre effekt på depressionen, ibland ingen effekt alls. Och det kan vara så att antidepressiva läkemedel kan förvärra symptomen, till exempel att man får mer ångest, eller att man blir överaktiv, det vill säga hypoman, eller mer självdestruktiv. År 2010 fick Andreas diagnosen bipolär sjukdom typ 2. Idag lever jag som jag tycker ett bra liv. Jag har många aktiviteter som jag sysselsätter mig med. Jag tecknar och ritar en del. Det tycker jag om att göra. Jag fotograferar mycket. Det blir mest utomhusbilder och gärna då under den ljusa delen av året, sommartid med bilder av grönska och hav och stränder. Och nu när jag har påbörjat en medicinering så har jag för första gången på flera år kunnat slippa den här vanliga höstdepressionen som jag alltid brukar få. Och jag känner mig överhuvudtaget lugnare och mer stabil än jag gjort på väldigt länge. Jag leder nu en studiecirkel på Vuxenskolan här i stan som heter Med starkare röst. Man lär sig där att ge röst åt sina medlemmars intressen. Man lär sig att argumentera för sin sak, hur man kan påverka, att vara en starkare motpart till psykiatrin som det är frågan om. Det finns flera olika former av stämningsstabiliserande medel. Det är viktigt att tidigt i ett sjukdomsförlopp sätta in sån behandling eftersom den medicineringen kan förebygga både depressionsskov och överaktivitetsskov. Så med en tillbakablick så tog det alltså 20 år från det att jag först hade kontakt med psykiatrin innan man kom fram till och ställde vad som ser ut att vara
den korrekta diagnosen. Lena arbetar som distriktsläkare på en vårdcentral. I många år kämpade hon med depressiva och maniska skov och fick vistas på sjukhus. Sedan 2003 har Lena varit frisk tack vare rätt medicinsk behandling och samtalsstöd. Men vägen dit har varit lång. Allt började på en semesterresa i Grekland. Mitt första insjuknande var 1975 från att jag hade levt ett bra liv utan några som helst problem. Och då var vi några kamrater som inte kände varandra särskilt väl på en semester på en segelbåt i Grekland. Och då kände jag att stressen blev för stor. Jag kunde inte sova. Jag kände skuldkänslor. Sen kom jag hem och började ganska omgående arbeta på en lungklinik och kände att jag var otillräcklig och tillbringade nätterna med att läsa om olika lungsjukdomar. Och jag tillkallade överläkaren på avdelningen som sa att jag fungerade bra men att man skulle konsultera en psykiater, och denna psykiater la in mig från att jag hade varit läkare på morgonen till vårdintyg, tvångsintagen på eftermiddagen, då man bedömde att min självmordsrisk var för stor. Att drabbas av svår depression eller mani är ofta en obehaglig upplevelse. Och det är viktigt att efteråt få samtala om det som har hänt och få en ökad förståelse för sina egna reaktioner. Inom Lenas familj förekom bipolär sjukdom och när Lena insjuknade första gången fick även hon diagnosen bipolär sjukdom. Lena fick medicinering mot sina skov men kände ändå en oro inför framtiden. Det här med att skaffa barn var ett problem under den tiden jag var i fertil ålder. Jag är mycket barnkär och önskade av allt mitt hjärta att få ett barn. Men dels så hade jag mitt genetiska arv och dels så åt jag litiummedicinering som då ansågs fosterskadande i den dos man åt då. Och dels så tyckte jag att med de täta sjukdomsskoven så var jag inte riktigt kapabel att sköta ett barn. Bipolär sjukdom innebär i sig inget hinder för att skaffa barn och leva ett normalt familjeliv. Vi har idag en ökad kunskap om hur man ska medicinera under en graviditet för att undvika risker för både barnet och modern. När jag möter en deprimerad patient på min mottagning brukar jag alltid fråga om de har haft perioder när de varit lite mer aktiva eller sovit mindre eller gjort extraordinära saker för att utesluta att de kan ha en bipolär sjukdom. De flesta, med framförallt det vi kallar bipolär 2-sjukdom, söker sin första hjälp inom primärvård på vårdcentraler. Problemen man har är oftast ångest, depression eller olika fobier. Det är därför väldigt viktigt att man i alla nivåer i sjukvården vet vilka frågor man ska ställa tidigt för att fånga bipolär sjukdom i tid. Även den närmaste omgivningen påverkas och för Lena är stödet från sin sambo Åke av stor betydelse. Min sambo Åke gick för cirka 12 år sedan en anhörigutbildning för bipolära och det har betytt mycket för hans förståelse och hans agerande gentemot mig. Om jag skulle börja bli sjuk på något sätt så vet han hur han ska agera. Till exempel om jag skulle vara uppe sent så säger han, nu måste du gå och lägga dig Lena. Patientutbildning
det vill säga att skaffa sig kunskap om sin egen sjukdom, är den terapiform som har visat sig bäst kunna förhindra återkommande skov. Det är också viktigt att anhöriga får möjlighet till samma typ av utbildning. Jag tycker jag har ett fantastiskt liv i dagsläget. Jag arbetar 50% som distriktsläkare för att inte utsätta mig för mycket stress. Jag har mycket fritidsaktiviteter och jag har mycket vänner. Jag är noga med att sköta sömnen. Jag är noga med att motionera. Jag är noga med att äta på regelbundna tider. Och jag tycker att jag har ett jättebra liv. Många tycker att det är svårt att prata öppet om sin bipolära sjukdom. Men för Rafaela är det livsviktigt att hennes omgivning vet om hur hon har det. Jag tycker det är jätteviktigt att vara öppen om vilken sjukdom som helst. Men i synnerhet i mitt fall om bipolär sjukdom. Jag tycker det är viktigt för att det tar bort stigma för det första och för det andra för att man måste på något sätt lita att andra människor kan skapa sig en förståelse för det. Så mitt problem är att göra väldigt snabba växlingar, väldigt snabba tvära kast. Alltså jag kan bli hur speedad som helst eller ripoman och sen rätt som det är så vaknar jag dagen efter och vill jag dö. Och det kan hända också det motsatta. Att jag har väldigt mycket ångest, väldigt många dödstankar och rätt som det händer någonting, någon yttre situation som påverkar mig, så blir jag hög som ett hus. Och det tär på, inte bara på min psyke men även på min kropp. Det är som att jag brinner ner till marken och sen någonting kastar mig på väggen flera gånger om. Eller tvärtom. Vid bipolär sjukdom kan ibland stämningsläget bli instabilt. Vid så kallat blandtillstånd eller mixed state så svänger stämningsläget under samma dag från mani, hypomani, ner till depression. Och detta brukar pågå i en vecka eller mer. När man pratar om rapid cycling så menar man att man har fler skov per år än 4. Man kan också ha väldigt täta skov som återkommer ibland med en månad eller några veckors mellanrum. Det är svårt för mig att säga hur det ser ut under ett års tid för att jag växlar så snabbt och så abrupt så jag har tappat räkning verkligen av de många gångerna jag känner mig väldigt uppåt eller väldigt neråt. Balans för mig är egentligen ett begrepp som är väldigt svårt att hantera för att jag känner inte att jag någonsin har varit i balans. Det kanske inte är meningen att jag ska vara i balans. Men jag har visst haft perioder då jag mått bättre. Just nu mår jag bra. Men jag kan faktiskt inte säga att jag är i balans. Det är kanske... Ja, den enda jag kan säga att det är en balansgång. Mitt liv är en balansgång. För att jag är alltid... Det är som ett hav med massa vågor. Men vågorna är alltid där. Man måste bara lära sig surfa. Rafaela har en krisplan. I den ingår flera personer som hjälper och stöttar henne när hon får ett skov. Angel är en av hennes bästa vänner och han är också hennes chef. Även Angel ingår i krisplanen. Anledningen till varför jag har en krisplan är att för att det ska finnas människor, vänner som kan agera så fort jag mår dåligt. Till exempel, de har rätt att ta mig in till psykakuten mot min vilja. De har rätt att kontakta min läkare, de har rätt att kontakta min sköterska. De har rätt att läsa min journal faktiskt också. Och de har nycklar hem till mig om jag inte skulle svara eller låsa mig in hemma och inte vilja prata med någon. Så
Så egentligen anledningen på varför jag är krisplan är enkel, för att någon ska rädda mitt liv. Att ha kunskap om sin sjukdom kan till exempel innebära att man ger upp en handlingsplan för ett eventuellt nytt insjuknande i depression eller mani. Detta underlättar för en själv, för anhöriga och innebär också att man snabbare kommer till vård och behandling. I somras så åkte jag till USA tillsammans med en av mina kompisar som ingår i min krisplan. Och det är klart, resa var en orosmoment för mig. Men jag planerade resan ganska noga. För det första så kom min kompis med mig och hon känner mig. Hon vet vad det är som händer med mig om jag inte mår bra. Och sen gjorde jag så att vi bodde hos ett par av mina kompisar som är båda läkare och som båda vet att jag har bipolär sjukdom. Så jag kände att jag var trygg ifall att jag skulle få ett skov. Och det var en väldigt, väldigt lyckad resa. Det var en glädje för mig att åka tillbaka till New York som jag älskar. Som forskare tycker jag att bipolär sjukdom är en väldigt intressant sjukdom. Och jag hoppas i framtiden att kunna forska om bipolär sjukdom. Det kanske kan vara en fördel att forskaren själv är bipolär. Hello, doctor. How'd we end up in this place? Hello, doctor. Can you help this man retrieve? Jag tycker att jag har blivit bättre och bättre att hantera min sjukdom. Eller det är i alla fall vad mina vänner säger. Och detta är tack vare mediciner och kunskap och massa arbete som jag har gjort med mig själv. Jag kan inte föreställa mig att min framtid kan bli sämre än det som har varit. Så jag tycker bara att det kan bli bättre och jag får väl lära mig att leva med sjukdomen. Det är det jag försöker hela tiden. Det är som vilken annan livsvillkor som helst.